That's the torch har gått igenom otroligt mycket skit sen vi startade, kan man säga. Men vi är inne på tredje trummen sen. Tredje sångaren. Eller vi hade en sångare då som ballade ut totalt. Och sen hade vi en som inte kunde hitta på något. Och sen kom jag in som egentligen är gitarrist. Så ja, så andra gitarristen, tredje trummen sen. Nej. Ja, tredje valet. Fuck off. Första giget. Jag är riktigt jävla nervös faktiskt. Måste vara ärlig. Det är den enda som gör samma som man gjorde i början när vi startade bandet. Det är Per, basisten. Per är inte här. Och Per är inte här just nu. Han har slutat. Ja, han har slutat. Ska vi köra något? Ja, jag har ingen slant. Ett! Det är en bas där framme. Ja, då framme. Bakom det märker sen det kommer in till folk. Det blir slamrigt nu. Ja, annars så jag hör vad fan han sjunger för tog. Alltså det har varit en jävla turbulent tid. Ja, vi spelar in skivan som släpptes i onsdag, släpptes den, va? Light That Fire heter den då. Where you gonna run and hide? Den spelar vi in i Pers egenbyggda studio. Som tog ett år att bygga. Lyxigt som fan. Du vet inte när man kommer få äta så här bra igen. Jag säger att det var inte alls lika många stunder. Du vet, livet on road är jävligt hårt. Ja, men det här varje kväll i ett år och typ byggde väggar och höll på. Det är det gamla äckliga tryckeriet. Det var på ett ställe där klubbägaren tog ner sig i logen och så såg det ut typ så här med typ lite upprutet golv i hörnet och... Och så sa han, vi har precis gjort om badrummet, så öppnade så, då har de typ tagit en så här hink med rödfärg och bara in på kaklet så här, bara duktigt. Wow. Blir det jävligt bra eller? Och fan, jag ville ha det som Vince Neil och Mick Mars hade det på 80-talet, att man liksom, logen är liksom lobbyn på Hilton, ja. Typ. Och helst en pool. Helst en pool i logen. All your bridges burn down! Så hörde rösten spräcken direkt liksom. Inga brudar i logen, var det bestämt innan. Jag vill bara säga innan nu att det här är inte mitt fel, jag har ingenting behöver göra alls. Fan, det är dragen nu, det är jävligt gött. Nu är det spräcken. We are on our own! Men, nej, det kommer bli bra. Och nu är det andra bandet som soundcheckar, som ska spela in oss. Tycker du om dem då? Jag hatar dem. De är från Nya Zeeland. De är från... Ta bort kameran! All right! Vi går upp först. Och så kör vi la. Vi kör några låtar själva först. Nej, men vi hänger upp backdropen. Okay. Och så kan du bara fylla med trummorna. Ställa den här. Okej. Och så kan ni bara här och hålla käften och delen. Bra. Nu jävlar du. The pleasure.
Riktigt bra match. Jag kommer inte hyfla om det här kvällen alltså. Riktigt bra. Riktigt bra.